Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. I dagens video tänkte jag göra en ny haul, för det var ett tag sedan jag gjorde det nu. Mitt i alla de här adventskalender unboxing så är det kul att göra några av mina vanliga videor också emellan. Och idag gick jag till ganska många butiker och sen så innan jag gjorde min vanliga shopping då så gick jag på ett möte. Det är därför den här videon kommer upp senare än vanligt. Men det är väl okej, hoppas jag. I alla fall. Så att nu ska jag visa vad jag handlat. Jag handlade inte i alla butiker men nästan alla. Jag tror jag gick till 8 butiker. Och det var Kix, Panduro, Lag 157, Normal såklart. Atmibokhandeln. Flying Tiger, Glitter, jag tror det var alla, ja, det kanske bara var 7 då. Och de enda butikerna jag inte handlade någonting i, det var i Glitter och Atmibokhandeln. Atmibokhandeln där hälsar jag bara på för jag känner personal som jobbar där. På Glitter där har jag faktiskt lärt känna i alla fall typ 2 personal, så man kan säga att jag hälsar på där också kan man säga. Men däremot så handlade jag i de andra butikerna. Jag kommer inte gå i någon speciell ordning direkt så här, utan jag plockar upp här från påsen bara. På Normal bland annat så köpte jag, Normal där köpte jag ju skottfest saker. Det förstod ni säkert. Det är ju billigt där. Så på Normal, jo jag var på Letio också. Jo. Jag tyckte väl att det var 8 butiker ändå faktiskt. Ja, det var bara att det var glömt. Men på Normal så köpte jag bland annat nya såna här, vad ska man säga, det är som tandtrådssticks, om man ska kalla det. Jag vet inte vad jag ska kalla det på svenska, men det är såna som man rensar tänderna med innan man borstar tänderna. Det är väldigt viktigt att man gör det först innan man borstar tänderna. Och det här är det billigaste märket som de har på Normal. Det här märket kostar bara 10 kronor, det är det allra billigaste. De har jättemånga märken, men jag försöker ju köpa det billigaste om det går. Så 10 spänn tycker jag absolut man kan betala för en sån här påse. I just den här påsen så är det ganska många såna här. Det är 75 stycken som har räckt ganska länge. Och det är viktigt att man använder sånt. Sen tänker jag testa en läppbalsam från Duvig 7. Jag tror att de här är ganska nya. De finns lite olika smaker så att säga. Nu kommer jag inte ihåg vad den här kostade. Jag tror den kostade 35. 34 eller 35, ja, något sånt. Och det här är jordgubbssmak då, slash doft då. En av mina favoritdofter, så att det är därför jag valde den. Sen köpte jag lite olika våtservetter som jag gillar. Jag har inte sett våtservetter varken för hår eller för fötter förut. Så tänkte det kan vara bra ibland när man liksom fräscha upp sig lite snabbt någon gång sådär. Så de här fotsvåtservetterna kostar 12 kronor, det tror jag är 20 stycken just den här paketet. Sen hårvåtservetter, den här paketet kostar 34, de var lite dyrare. Ett annat märke då. Fotsvåtservetter, det är, jag vet inte vad det är för märke faktiskt. Svårt. Men det här för hår, det är i alla fall ett märke som heter Mikro, tror man säger, ja. Och de här för hår är faktiskt gjorda i Korea. Och Korea är ju väldigt duktiga på just hudvård faktiskt. Så där kan man lita på att det är nog rätt bra antagligen. Jag vet inte vilket land den här våtservetten gjorde i. Men det är också gjorda i Korea, jag vet inte. Men, ja. Så de tänkte jag testa. Och så köpte jag även den här pappersnäsduka, för det, jag behöver det för att jag har allergier och sånt där. Så det oftast torkar både ögonen och näsan ganska ofta. 10 sådana här små paket, just det här märket då, Harmony heter det här märket, ja, kostar 15 kronor. Det är ändå ganska billigt ändå. Och sen köpte jag även en intim grej på Normal som jag köper ibland. Det är sånt här som tjejer behöver. Det är trosskydd. Så. Då brukar jag köpa märket Always. Och de kostar
4. På Lekia så köpte jag 2 saker. Jag köpte 1 paket med fotbollskort. Adrenalin XL Premier League. Kostar 25 kronor. Och sen köpte jag en till sån här Lil Wish Lanterns. Det är små, väldigt, väldigt små figurer som man kan samla på. Det är andra gången jag köpte dem här för att jag tyckte de var roliga. Så att då köpte jag en till sån. En sån här kostar, nämligen Brian Bergen kostar 50 spänn. Så det är ganska dyrt för det är bara en figur. Men ja, det är ju ganska dyrt på Lekia. Så att känner ni säkert till. På Kicks så köpte jag bara en sak. Så köpte jag, behövde en borste för krämsmink då. Då måste man ha en speciell borste när man har, om man använder krämprodukter. Man ska aldrig ha samma borste som man använder för pudersmink som man har för krämsmink. Så att, och den här var på många av de här borstarna från det här märket Flair då. Det är ett jättebra sminkborstmärke. Är på rea just nu, Kicks. För det, de har börjat med sån Black Week. Vissa butiker har sådär Black Week, då är det liksom rea en hel vecka. Och vissa har bara Black Friday då imorgon. Då har de bara under fredagen imorgon. Så det är lite olika. Men jag hade också, eftersom jag är medlem på Kicks också, så handlar jag ju där en del. Så då hade jag samlat ihop en sån här bonuscheck eller vad det heter. Ja. Så då fick jag den ännu billigare. Egentligen kostar den, från början kostar den 169 då, ordinarie pris. Sen om man bara köper den på det vanliga reapriset, då är det 118 eller 120. Men eftersom jag hade den här bonuscheckaktiga saken så fick jag den ännu billigare. Eftersom jag är medlem där. Så då fick jag den för 68 kronor bara. Faktiskt. Så det var riktigt bra. Så den kommer absolut att komma till användning, kan jag säga. Och som sagt, som jag sa, så sminka ner så... Det här flärmärket är väldigt bra kvalitet på deras borstar, kan jag säga. Jag har några andra sminkborstar också från det här märket. Sen tidigare. Så att, ja. På Panduro så köpte jag 2 saker. Det är ju många butiker som har rea nu då. I här, den här bläckrean eller vad man ska kalla det. Så jag köpte en grej som var på rea och en grej som var på ordinarie då. På Panduro. På rea så köpte jag Halloween-klistermärken. Jag ska använda det till nästa år. Tänkte jag. Så de här kostar 30 kronor. Jag vet inte vad de här kostat innan riktigt. Faktiskt. Det har jag ingen aning om. Men jag tror att det var halva priset eller något sånt där liknande. Så de kanske har kostat 60 eller någonting innan. Gissar jag på. Jag vet inte riktigt. Så köpte jag mer sådana dubbelhäftande tejp. För det använder jag när jag fäster hoppikanonpappersbitar när jag gör mina kort och sådär. Så jag behöver ha sånt hemma. Just den här bredden kostar 60 kronor. Så det beror lite på vilken bredd man behöver. Men just den här bredden kostar 60 kronor. Den här är väldigt bred då. Som jag fäster bakom. På papperna. Det behöver jag. Och sen på Tiger så köpte jag 2 saker. En sån här liten mini 2-pack Mr. Brownie Brownies med citronsmak. Har ni inte testat de här Mr. Brownies så gör det, för de är jättegoda. Jag testar alla smaker och alla är goda. Okay, så jag köper ni en 2-pack, de kostar 10. Och köper ni en sån här påse med Mr. Brownies, då kostar de 30. Det är 80 pack då. 8 stycken i en sån här påse. Och sen köpte jag en mini chipspåse för 10 spänn. Även så köpte jag 2-pack kostar också 10. Och sen på Lagerna 57 så köpte jag bara ett par underkläder. För att som sagt, det är väl lite mer sånt. Och det här var på rea. Jag tror från början kostade det här 60 var ordinarie pris. Sen var det först 30 som var rea och sen var det rea igen på det. Så att nu betalar man 15 eller 16 kronor för ett sånt här. Så ja, det var allt jag köpte idag. Så det blev en del faktiskt. Så att, vissa av de här sakerna behövde jag och så vissa saker vill jag testa. Och så vissa saker vill jag ha för att det är kul. Så, ja. Så det brukar vara en blandning sådär när jag hoppar. Så jag hoppas att du tyckte det var trevlig hal video att se vad jag hade köpt. Tyckte du om videon så tryck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför.
Tack så hemskt mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck gärna på notisklockan så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd för att hända något ofta. Eller ta handsprit om det är möjligt för att hända. Följ mig jättegärna även på Instagram och TikTok. Så syns vi på lördag igen med nya videor. Då kommer det bli 2 stycken videor. Då kommer det bli några nya adventskalender-unboxings. Så det hoppas jag att ni är taggade på. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!